har fått många nya intryck och sånt där. Och saker som jag inte har tänkt på och inte riktigt förstått. Och ja, även om man är några år till åldern så ser man framtiden. Och det här är väldigt intressant. Det är ju väldigt roligt att hålla sig lite ajour med vad det är för företag som dyker upp och så här. Och jag är väldigt nöjd med att jag åkte hit. Jag tyckte verkligen att det var ett bra program de har fått ihop. Otroligt roligt att träffa andra ingenjörer som jobbar på andra ställen. Så att det är nätverkande och lärande.